AFTV presenteras i samarbete med Best Western Karlshamn. Var det bättre än sommar, sol och en kväll full av musik? Missa inte sommarens höjdpunkt den 24 juli på Best Western Karlshamn. JL Live, Daniel Lander och Ray Montana Band. Petter, boka dina biljetter på nordtech.se. Best Western Karlshamn, välkommen till vår familj. Jesper Gustafsson, du är äntligen en Asoms IF-spelare igen. Hur skönt känns det att allt är klart? Det känns underbart. Det känns fantastiskt skönt att komma hem. Och både jag och väldigt många runt omkring mig är grymt tacksamma för att det fanns en lösning. Vad är det i förhandlingarna som har dragit ut på tiden de senaste månaderna med Karlskrona? Ja, det har varit att komma överens. Det har funnits vissa meningsskiljaktigheter, men nu har man i alla fall hittat en lösning som alla verkar nöjda med och det känns väldigt skönt. Nu när du då blir spelare som IF för dig säsongen 2019, vilka förväntningar har du på säsongen och på laget? Stora förväntningar har jag på laget. Jag tycker det är en grymt duktig, talangfull trupp. Goa killar, jag vet vilka många är. Jag hoppas kunna bidra med mitt och en fantastisk förening där man får ut det bästa utav människor. Seriepremiären väntar på lördag borta mot Hässleholms IF. Hur redo är ni? Jag hoppas att vi är redo. Jag har ju inte varit med fullt ut här under försäsongen, men grabbarna verkar grymt taggade och jag är framförallt laddad att komma igång också. Så vi är nu så redo man kan bli. Välkommen tillbaka, Jesper. Tack så mycket. Sjung en liten sång om våra dagar som binder oss med starka band. Sjung en liten sång om våra kära lag där blått och vitt går hand i hand.